Och som det går till så är det ofta att ofta kommer en student till mig och frågar om jag har tid att prata för att de har någonting som de vill tala med mig om och vill ha mitt förtroende att jag kan lyssna. Och då är det rätt viktigt att man inte tar det där ute i korridoren någonstans utan att man tar tid. Att man sätter sig någonstans avskilt. Att man ser till att man är närvarande och lyssnar ordentligt så att man inte bara tar in det genom ena örat och sen så säger man det här ska vi lösa. Utan att man lyssnar ordentligt så man vet vad problemet handlar om. Och sen så är det också viktigt att fråga den här unga människan vad den personen vill ha hjälp av mig med. Och utifrån det så får jag gå vidare sen och säga att jag vill fundera på det här eller så känner jag spontant att det här handlar om det jag tror och då kan jag ge telefonnummer eller andra förslag på personer, kontaktpersoner som man kan då ta kontakt med. Och sen är det jätteviktigt att man inte lämnar hela den här handlingsplanen just där. För det viktiga är att man bestämmer en tid när man ska träffas igen och så är man noga med att det man har rekommenderat att det följs upp av mig och den här personen att den faktiskt har gjort någonting aktivt själv. Rätt många gånger så har de som kommer att tala med mig inte så där fantastiskt bra relation med sina föräldrar. Eller så tar de på sig ansvar för att de inte vill att en förälder ska bli orolig i onödan. Eller att man kommer hamna i en situation till exempel, och just i våran värld, att man inte får fortsätta med dansen som är det som är för många av de här studenterna det absolut viktigaste. Och det är väl också det man kan använda som en sporre sen, att för att kunna fortsätta med dansen så är det otroligt viktigt att man tar itu med det som är problemet. Och så får man också vara försiktig med hur man definierar problemet för att vi har i den här handlingsplanen varit jättenoga med att vara en ingång i alla sådana här samtal oavsett vad studenten själv säger först, att vi inte pratar om en ätstörning utan att vi pratar om saker som vi har varit med och iakttagit kanske, att man har svårt att koncentrera sig kan vara en sån här indikator. Man kan märka också på hur man relaterar till de andra i gruppen. Om man har hög frånvaro, om man pratar om att man har sömnproblem. Det finns många faktorer som gemensamt kan visa på det här, så att man ska inte börja samtalet med att prata om en viktnedgång eller matstörning eller så, utan närma sig det från ett mindre värdeladdat håll, någonting som jag själv har sett. För många unga idag som kommer och har ätstörningsproblem kan man inte ens se att de har gått ner i vikt. Utan det är andra indikatorer man får titta på. Andra faktorer som är, visar på att det är på väg in i någon slags ätstörning. Om det finns några positiva delar eller positiva historier runt hur vi har hanterat saker eller som jag mött i utbildning mot dansare. Så hade vi för några år sedan en student som fick i alla fall verktyget någonstans att stå upp för sig själv. Och i det sa att nu räcker det. Och kom till mig och sa nej, nu slutar jag. Jag har 3 månader kvar innan jag går ut den här årskursen. Men jag slutar nu för jag har fått möjlighet till en behandling. Det kommer ta ett halvår och jag tycker det är skitjobbigt. Men jag kommer göra det. Och hon har sen kommit tillbaks. Året efter, alltså ett år senare, en helt annan människa. Helt andra värderingar, mycket, mycket mer mogen. Fortfarande dilemman runt prestation och bilden av sig själv. Men nu med en helt annan erfarenhet och medvetenhet. Jättestarkt, tycker jag.